Jag ska nu visa ett reptrick. Jag har tagit med mig ett rep. Och jag ska klippa det på mitten. Åh, vad konstigt jag pratar. Varför gör jag det? Jag kanske tror jag är med i TV. Jag klipper det på mitten här. Så klipp. Så nu gör jag en knut här. Och så ska vi se. Knuten. Så jag bara ska skjuta av den här knuten. Ja, tack. Ja, ni kan spela lite. Fröken, ta tag i repet. Kom. Håll hårt. Inte släppa. Håll hårt, kom. Åh, en frivillig. Nej, jag ska. Vad heter du? Ingen. Mina namn är ge Ingen en jätteenorm applåd när hon kommer för Ingen! Nu ska du få klippa av repet. Så här. Då om du tar saxen. Åh, fungerar det? Nej, det är inte min humor det här. Ursäkta mig, jag ville bara visa den här saxen. Detta är en trollerisax från förra århundradet, från 40-talet. Alltså inte roligt. Åskådan kan aldrig klippa. Men trollkorgen, jag klipper istället. Det var inte kul. Okej, nu ska vi se. Nu ska du få strax hjälpa mig. Ska vi se. Du ska få skjuta av den här knuten. Ska vi se. Laddar vi pistolen? Så. Så. Det är skotten. Ingen var det va? Ingen. Okej. Okay. Ja, ingen. Nu ska du skjuta. Nu ska du skjuta med en liten ljudeffekt. Ja. Men kom ihåg en sak, ingen. Skjut inte på mig. Så när du vill då med en liten ljudeffekt. Alltså med, du vet, ljud, en pistols ljud. Ja, du får göra hur du vill. Du missar det. Ja, vi tar högerhanden istället. Du är högerhänt, va? Ja, hon är högerhänt. Det är därför. Får hålla upp tummen. Okej, när du vill. Ja.